Startbilen rullar. Det är då till lopp 4, V4:ans fjärde avdelning, lunch dubbel 2 och första V5. Här startar inte nummer 5 och inte heller nummer 8. Vi har 13 hästar som har 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet, invändigt Leon de Castella, utvändigt Prometheus. Vi har där också 4 Crazy for a Reason Ås. 3 hästar i bredd in i böjen. Vi har invändigt Leon de Castella, Prometheus, Crazy for a Reason Ås. Där bakom följer också nummer 2 Oryx Håleryd. I tredje spår hittar vi med nummer 6 Ryjet. Vi har också där mellan hästar 11 Navona. Då har Prometheus tagit över kommandot. Crazy for Reason Ås är på utsidan. Fram i spåren 11 Navona. Vi kommer upp till 500 meter. Avverkar de i detta nu. Då stannar klockan på 13,7. Då kastar Berg loss 11 Navona. Får överta ledningen nu med dryga 1500 meter till mål. Vi har där invändigt Prometheus. Vi har tredje paret invändigt. 1 Deon de Castella, 10 Bastian Boom. Tredje utvändigt 7 Baron Etoile. Följs av nummer 9 Castle Rasha. Där finns också nummer 13 Caprioso som nu aviserar ett avancemang i tredje på väg framåt. Finns också i andra spår nummer 14 Osas Bolt invändigt där 12 Ranch Pronto avslutar. Det gör 6 Ryjet. 1000 meter, dit kommer Navona på 1.15,6. Utvändigt Crazy for a Reason Ås i tredje spår nummer 13 Caprioso som nu pressar sig främst där först i andra spår. När vi nu har dem i 900 meter hem, Navona, Prometheus fastlås i bakfickan. Caprioso fortsätter till tredje spår mellan hästar. Crazy for a Reason Ås där bakom följer nummer 2 Oryx Håleryd. När vi nu går ut på den sista borta långsidan på väg fram i spåren då nummer 9 Castle Rasha. När vi nu strax har avverkat 1500 meter. Frist på bettet leder gör 11 Navona. 2 Oryx Håleryd ut i tredje spår med i draget där nummer 9 Castle Rasha. Vi har också Osas Bolt och Ranch Pronto. När vi nu har 1500 meters passering på 15,1 och går vi in i slutsvängen. Långt, långt ut i banan med nummer 12 Ranch Pronto som går fort långt ut i banan. När vi nu har dem i mitten av slutsvängen leder gör Navona. Prometheus har nu fått fritt spelutrymme från rygg på ledaren. När vi nu har dem upploppet kvar, då kastar Bergan loss in mot rakan. Prometheus försöker hänga på. Vi har där utvändigt Cassie Rasha långt ut. Ranch Pronto, Navona fortfarande med greppet 120 meter till mål. Vi har 11 Navona. Vinner hon det här loppet så blir hon segerrikast på Bergsåker. Ser så ut. Ni har här in mot mål med nummer 11. Navona vinner STs champion täcker före 3 och hårdare om tredje. Ja, då blev hon segerrikaste häst på Bergsåker i antal segrar då, och det är Travakademin och Åkerlund som ska dela ut täcker vid Sjöfjäll tillfälle. Och ja, gott krut i henne idag. Ja, verkligen. Hon har ju varit ut mycket på V75 också, så det är klart att hon var väl lite grann att gå ner i klasser då. Det tyckte jag, fast det var lite bra hästar med. Ja, du stack 300 meter kvar. Var det känslan att de inte skulle hinna fram? Ja, jag var ju mest engagerad att ha kvar han i rygg, favoriten. Men då märkte jag att han hade inte så mycket kvar, 400 kvar. Och tyckte det var bättre att gå undan och kaka, vinna några längder. Grattis också till dubbeln i Paris igår. Ja, tackar. Det var ju riktigt kul. Ja, det är roligt. Vi har kommit igång jättefint här i december. Så att, det är kul när vi laddar iväg personal och jag också. Det blir så här fint. Det är jättekul. Välkommen åter. Tack för det.